Tack Robert. Varsågod. Mm. Tack så mycket. Mitt namn är alltså Claes Hellgren som ni hörde. Min bakgrund är ju precis som Robban berättat. Jag kommer egentligen från idrotten handboll. Jag fick ju förmånen att spela under 14 år i vårt landslag. Och när man ser tillbaks på det så den tiden har gått väldigt fort. Men jag brukar tänka på det då att vi var ju ungefär som jag pratade med två tjejer som är från Strand. Allihopa vi som var på den tiden hade ju faktiskt vanliga jobb. Och vi hade dessutom 80 dagar med landslaget och spelade ungefär 60 matcher. Så att så mycket mer än handboll och liksom jobb var det ju inte. Idag har det ju ändrat sig. Jag fick ju bli den första som blev professionell spelare och det är jag väldigt glad över. För den utvecklingen har ju blivit enormt stor alltså. Idag vet vi att det finns över 100 tjejer och killar som försörjer sig på idrotten när det gäller just handboll. Och lite stolt så kan jag säga, jag pratade ju lite med tjejerna från Strand där då, så kan jag säga att den bäst betalde svenska spelaren är ju fortfarande en tjej och det är Bella Guldén. Och då kan man ju fråga sig, vad har de för lön nu då de här bra? Ja, jag ska bara ge ett litet exempel på vad som har skett liksom. 6 klubbar i Rumänien har 6 spelare som de betalar mer än 100 000 netto i månaden. Så att det är ganska stora pengar nu. Och så kan ni fatta hur gammal jag är då. Jag hade 8 000 kronor i månaden när jag blev proffs. Så att det är en stor skillnad. Men det är en jättemöjlighet just nu om man vill försörja sig på idrotten också. Men det mesta när det gäller just handboll och det här är ju passionen för det som man tycker är det roligaste som finns. Så får det andra bli effekter. Idag driver jag ett ställe där jag bara jobbar med fart. Det var nämligen så här att jag satt i vårt eget lag på en dator. Och så tittar jag på de som var bäst då. Jag gillar Barcelona väldigt mycket då. Och så tittar jag på dem och så tänkte jag, det är fel på datorn när vi spelar liksom. För det gick så långsamt för oss. Och skillnaden är så stor att man måste börja fundera på, vad är det vi egentligen måste göra? Ja, vi måste klara att öka farten. Jag tittade på Björn Borg kontra Nadal. Ni som är lite äldre kommer ihåg Björn Borg. Han var den snabbaste spelaren som fanns på min tid. Han är 1,5 meter långsammare i sidled än Djokovic och Nadal. Och det här är varenda idrott. Störst skillnad var det på Krutov, Larionov och Makarov. Ni vet de här ishockeyspelarna och NHL. Den skillnaden var så stor så att det var inte samma sport. Och problemen som man har då är att om vi inte förstår att det är det som är liksom det vi ska träna på, då hamnar vi i det som är så vanligt. Nu råkar ju Nils här som fotograferar här, han har en dotter som håller på med triathlon, men jag vill inte ha triathlonspelare som handbollsspelare, det kan jag lova er. Jag vill inte ha Kalla heller, jag vill inte ha dem. Jag vill ha spelare som orkar upprepa snabbhet. Och så fort man går in på att jobba med snabbhet, så ligger man i riskzonen för att bli skadad i ljumskar och baksidan. Så om jag tar dig och vi sticker ut och springer 2,5 kilometer så kommer du inte bli skadad. Men ta er och så jobbar jag med 10 meters rusher med maxinsats och så försöker jag upprepa det så många gånger som möjligt. Så tar det ungefär 2 dagar. Sen så är du skadad. Och det är det som jag jobbar med nu. Jag försöker hitta alla återhämtningsgrejer som finns för att kunna hela tiden träna hårdare än att bara sitta och vila. Jag har haft 48 år i elitidrotten, 44 av dem har varit i handbollen. De andra 4 var i fotbollen. Jag hade haft danska landslaget tillsammans med en som heter Ulrik Wilbeck. Och tänkte, nu är jag så gammal så det är dags att sluta. Då ringde jag från en fotbollsförening som heter Hammarby Fotboll och sa, vi har hört att du hatar Coopers test. Ja, det gör jag. Därför att jag var målvakt i handboll. Och jag skulle vara snabb på 1,5 meter och så skulle jag ändå träna på att springa 3000 meter på tid. Och jag tyckte det var varenda test vi hade så skulle vi göra. Jag var inte så pinky på det heller, men jag tyckte att man skulle träna det. Så då fick jag hand om Hammarby Fotboll och då ändrade vi otroligt mycket där. Vet ni hur det ser ut med de här som är Hammarby Fotboll då, eller fotbollsspelare, de lataste av alla? Ja. Säger jag det till dig, men det är ju hårt alltså. Och de kommer 8:30. Så har de en lika fin restaurang som det här nere på Årsta. De har världens bästa tjej som har hand om det. Världens bästa frukost. Så är de där och så äter de frukost. Och så tränar de 1 timme 20 minuter. Och sen så sätter de sitt litet isbad. Och sen så tävlar man om vem som först kan hinna till golfbanan eller hämta barnen. Och vet du vad de har för lön då? Jo, 125 000 i snitt.
Och då brukar jag tänka så här. Om man studerar 8 år och vill bli överläkare eller läkare, så får man åtminstone, om man jobbar, nu finns något lasarett här i närheten. Ja, om man är överläkare så kanske man har 70-80 000 i lön. Tänk om de skulle säga så här: idag kommer jag 8:30, jag går hem klockan 12 och jag är inte säker att jag kommer på fredag. Det ändrade jag på. De var tvungna att börja jobba och träna. De hade en vision. Man hade en vision. Vi ska vara ute i Europa. Jaha, så ja. Och så tog jag fram Liverpool. Liverpool, och så räknade jag maxlöpningar. Vet ni hur många maxlöpningar det var på Liverpool fotboll? Ja, det var 100 på laget, alltså 10 per spelare ungefär. Vet ni hur många det var i Hammarby? 25, varav 17 var framåt. Då kan ni tänka. Och så sa de, vi ska vara med och fightas. Kan ni ju glömma det, så ja. Men först när vi startade, och vi var i Superettan på väg att åka ur Superettan, men så testade jag dem på 40 meter, eller 40 yard dash heter det, 36 meter då. Så, och då klarade jag 15 omgångar utav att löpa på en viss tid med 50 sekunders vila. När vi slutade och vann den serien överlägset, så klarade vi 47 gånger. Och då sa Kennedy Bakkesioglu och några till att vi kör en månad till. Det har aldrig hänt. Men den månaden som vi körde, så tvingade de att åka från Stockholm till Västerås 5 dagar i veckan med tåg. Och då var Nanne Bergstrand tränare. Han sa en sån bra grej så att man nästan gråter när jag tänker tillbaks på det. Då frågade han Kennedy, har du jobbat med något annat än fotboll? Jo då, sa Kennedy, ja det har jag gjort. Jag jobbar på AXA. Hur var det? Och det var mjöligt, sa han. Men okej. Vad hade du för lön då? Jag hade 25 000, sa han i månaden. Okej, när börjar då? 7? Ja, så gick vi hem 4. Okej, då åker ni 7.32 till Västerås och så kommer ni hem klockan 4. Ni ska träffa Claes och ska ni träna. Så han skickade hela Hammarby till mitt ställe där jag tränar. Och så fick jag dem att träna under 2 månader. Och skillnaden var att de började med bullsiga tröjor och allt där, och sen var det bara överkropp efter de 2 månaderna. Och vi förändrade dem totalt. Och sen så blev det ju som vanligt, och fick de en dansk som tränar efter att jag var där 4 år, och då började de inte träna längre. Ja, det var en liten passus, det var inte det jag skulle prata om antagligen. Men hur som helst, det är en passion faktiskt. En passion för att förstå det. Detta har också en applikation på det ni sysslar med. Hur ska man ta hand om människor överhuvudtaget när de jobbar? Ja, för mig är det lika viktigt att vi skapar återhämtning för människorna som jobbar inom företagsvärlden. Och att kunna orka vara ledig och kunna komma fräscha till nästa dag. Så drömmen jag har är att ni ska ha samma sätt som jag har i Västerås. 33 olika saker för återhämtning på er arbetsplats. Där ni ska ha en chans att kunna ta hand om er för att orka. Och det är viktigt. Annars så är jag lärare. Jag är lärare i idrott. Jag är lärare i matte och biologi. Och jag tänkte att jag skulle starta. Jag har inte jobbat mer än 1 år som det. Så att, jag vet ju egentligen inte hur det är i skolan. Men jag tänkte starta ändå med biologi. För jag skulle prata om något som heter idéer. Idéer är fascinationen för mig. Hur ska man kunna skapa någonting om man inte har någon idé om vad man vill? Vi kan väl kolla vad för kunskaper ni har. Ni kanske har, är det någon som vet hur mycket en varg väger? Vet ni det? Vad väger en varg, tror ni? 70. Ja, jag tror att den största är någonstans där. Det var uppe i Skellefteå och någon sa det också. 69 kilo eller vad det var. Största bytesdjuren som någon kan lägga ner då? Ja, om det är amerikanska prärien så är det myskoxe och bisonoxe. Vad tror ni de väger? Alltså jag var i Yellowstone. Och en bisonoxe var det största djur jag sett nästan. Alltså, den vägde nästan 1000 kilo. Så om man nu väger 60-70 kilo, hur skulle man kunna lägga ner ett byte som väger åtminstone 15-20 gånger så mycket då? Hur gör man? Teknik. Ja, det räcker faktiskt inte med teknik. Samarbete. Tack. Vad heter du? Jan-Olof. Ja. Det är så iskallt, Jan-Olof, i det här läget att arten varg hade inte överlevt om de inte hade varit beredda till att samarbeta. Och tittar man in i världen utav biologi så finns det så många sådana exempel. Ett av dem är det här. Ett av världens farligaste djur. Inte större än det här. Vad skulle kunna vara? Ni vill absolut inte möta det. Så här stort. Ja, det skulle kunna vara en mygga, men det är en vandringsmyra. Vandringsmyrorna lever i stackar på 1 miljon individer som samarbetar som det vore ett enda djur. De skövlar allt biologiskt material 1000 meter runt stacken. Allt de gör är styrt utav hormoner, precis som du. Och du, och du, och du.
Allihopa här ni styrde åt dem och någon tänker, vem fan har släppa hit den här gubben? Någon annan är trött och någon är förbannad och någon är kär och hit och dit. Allt är styrt av hormoner. Om man inte förstår att vi styrs av hormoner så förstår vi inte varför vi drivs. Jag ska prata lite mer om det sen. Men när vi ändå är inne på allt det här så kan vi få... Vad heter du? Olle. Olle var det. Här har du ett svenskt bi, ett japanskt bi. Vilket tror du producerar mest honung? Bra odds, jag jobbar på Svenska Spel, så bra var det aldrig för. Det svenska producerar 3 gånger så mycket honung. Så japanska biodlare sa, vi tar över de här. Vi tog över 50 000 bin i första laddningen. Det tog exakt 3 timmar. Så var allihopa svenska bina dödade av en stor stekel som stod och väntade på de dumma svenska bina som kom en och en. De japanska bina är små. Och de tål 47 graders kroppstemperatur. Och steken tål bara 42. Så de har genom skapat en idé om hur de ska ta koll på dem så använder de värme som vapen. Så fort det kommer en stekel nära av kupan, ut, dra igång vingarna, se till att ha hög värme och så tar vi koll på dem. 10 000 år, kanske ännu mer för att skapa en idé för att ha en chans att överleva som art. Oerhört intressant att förstå att så här fungerar det. Är du intresserad av knölvalar? Mycket. Vi är ju här faktiskt, det kommer ju inte knölvala hit upp, men jag är egentligen mest intresserad av, de är ungefär som det här rummets bredd, så stora är de. De äter krill och sill. Hur får de i sig tillräckligt med näring? De jagar också i flock. En av dem simmar runt sillstimmen eller krillstimmen och skickar ut bubblor som bildar som ett nät. De andra skickar ut lågfrekventa ljud under stimmet och så drar man åt och så käkar man. I väldigt tuffa förhållanden överlever man som art därför man har hittat ett sätt att överleva. Och jag tänkte att jag skulle visa de här bilderna. Och när jag visar dem så kan ju ni fundera på en sak. Du Robban, vet du hur många människor vi är på den här jorden förresten? Vet du det? Det är många. Är det någon som kan hjälpa Robban med hur många ni är då? 9 miljarder. Vi har kommit nästan upp på 8 miljarder. Så då kan vi säga så att om det finns 8 miljarder, va, så måste vi vara överens om att vi är bra på något, eller hur? Fundera på varför ni finns, så det är bra så här i Hudiksvall, så kan vi snacka om det om en stund. Vi tittar på bilderna, så pratar vi om varför finns ni? Oh.
Ja, jag blir oerhört ödmjuk när jag ser de där filmerna, därför att det handlar ju faktiskt om att överleva på den här jorden. Jag ställde ju frågan om varför ni finns. Och den är ju rätt intressant egentligen. Så vi finns alltså nästan 8 miljarder. Så varför finns vi då? Vad är det som är så unikt med oss människor? Det är tur jag kom hit då. Jag inte vet varför ni finns. Vad är det som är så bra med oss människor? Wow, här i Norrland har vi problem alltså. Nej, södra Norrland. Ja, okej, södra Norrland. Ja. Vad är vi bra på? Anpassningsbar. Ja, men vi tar det på ett annat sätt eftersom ni inte vill svara mig då. Vi kan prata. Oh, är vi snabba? Hur fort springer Usain Bolt 100 meter? Hur lång tid tar det? Hur många sekunder tar det att springa? Ja, 9,5 eller någonting. Hur fort tror du en gepard springer? Ja, det är ju svårt att veta. Jag gillar ju Animal Planet. I zigzag utan spikskor och taskiga förhållanden tar det 3,5 sekund. Ja. 400 meter, så 44 sekunder på svenska rekordet. Tog 10,5 för en gepard. Så vi är inte snabba. Är vi spänstiga då? Kommer du ihåg Stefan Holm? 1,80 hoppar 2,40. Grymt bra. Hur högt tror du en känguru hoppar då? Ja, det är svårt. Jag hittar bilder på dem. De har höjt fårskyddsstängslarna från 8 meter till 9 meter för de hoppar strömhopp över dem. Och titta ner, nu är vi nära vatten. Som biologilärare är ju underbart. Här finns det mycket spindlar. Det finns hoppspindlar. De hoppar 75 gånger sin egen kroppslängd. Så om jag var lika bra så skulle jag hoppa stillastående över en fotbollsplan. Jag lovar att jag inte hade varit här då. Då har jag gjort något annat. Så vi är inte snabba. Och vi är inte spänstiga, så varför? Vi är de enda som har talet. Ja, och det kräver att ha tal. En gen som styr. Ja, något mer kräver det faktiskt. Kommunikation. Ja, och för att kunna kommunicera kräver det. Har vi sagt det ordet tidigare idag? Samarbete. Ja, det krävs samarbete, men det räcker inte. För att kunna samarbeta, vad krävs det då? Gärna. Tack! Det är du igen! Hjärnan är det allra viktigaste. Men om vi då tittar på, vi kan ta Aftonbladet, om vi går in på nätet, rosa bilagan Daniel, vad handlar den om? Ja, det är säkert 40 sidor ibland om sport, utav de där 100 ibland, eller ungefär en 40% i, och ändå var det inte bra. Hur många sidor handlar om, vad heter tidningen här? HT. Ja, handlar om vem som använde hjärnan bäst igår. När det är hjärnan som avgör artens framtid. Kan ni som är tjejer räcka upp handen förresten? Upp och se hur många ni är. Om ni visste vilken makt ni har att få arten att överleva. För idag är ni riktigt, riktigt felprogrammerade. Ni väljer fel kär jämt. Därför att ni programmerar på det sättet att komma dit ur biologisk evolution där vi har kommit. Men om ni inte börjar välja bäst hjärna så kommer nästa gång, och speciellt här, så kommer det vara en intelligent gädda som föreläser för massor av abborra som jobbar inom företagsbranschen. Det är till och med ur biologisk evolution troligt. Så tjejer, ni har all makt i världen. Och det är ju det handlar om när det gäller de här. Att förstå att det är hjärnan som är så otroligt viktig för oss. Om vi då ska titta lite på den här delen som handlar om idéer, så måste jag ändå gå tillbaka till där jag kommer ifrån. Och vi kan starta med det pucko som jag var. Jag var ju målvakt i handboll. Man kan inte vara mer knäpp. 6 kvadratmeter skulle jag försvara. Vet ni vad de sa till mig för någonting? Man ska vara snabb, sa de. Ja, tjena. Jag är ju mattelärare så jag kan ju räkna lite. Vet ni hur hårt de skjuter i handboll? Hur många kilometer i timmen det går med? Ja, någonstans där. Vi tar en lättare siffra. 108 kilometer i timmen. Det är 30 meter per sekund. Det är, om man skjuter där robban är och till hit så tar det 0,3 sekunder. Får jag låna dig? Kan du ställa upp bara? Kan du hålla händerna så? Vi gör så. Kom och ställ så. Här mot mig. Så, i samma händerna. Där. Reaktionstiden. På mänskliga varelser 0,2 sekunder. Så jag hade 0,1 sekunder på mig i värsta fall att flytta med 4 meter. Så ni ser en jävligt snabb man. Det handlar inte om det. Det handlar om något helt annat. Det handlar om att så fort vi blir stressade så gör vi på samma sätt som vi brukar. Vi har en vänsternia där nere.
Och så fort hon kommer att bli stressad, eller en skytt, det var ju underbart för skyttarna är pucko. Så här. Så fort det blev stressigt så hade de ett eller två ställen de sköt på. Så om jag kunde lära mig med en teknik att kunna komma dit och läsa in att det var den spelaren som gjorde det, så skulle jag kunna snabbt bara säga så här, okej, nu är det stress, då kommer de göra det här. Jag har skrivit 3000 sidor om det här med att stå i mål i handboll. Från idén att stoppa bollen till att försöka hitta exakt hur man gör för att kunna ge feedback. Och det är lite löjligt att skryta om det, men det gav en del det här faktiskt. 1984, det var ju ingen av er född, höll jag på att säga. Då blev jag valt det bäst på att stå i vägen. Efter mig kom Mats Olsson, sen kom Thomas Svensson, sen kom Peter Gense. Och sen har kommit en del svenska målvakter som nästan har nått fram. I Danmark så sa man det enda man behöver är mod. Så exakt 2006 så ringde Ulrik Wilbeck som var förbundskapten och sa vi har en målvakt som är bättre och är lika bra som din målvakt i Sverige. Vår nummer två, han heter Peter Henriksson. Ni har 9 eller 10 målvakter som är bättre än honom. Du får alla resurser i världen. Se till att få fram några målvakter så att vi är bättre än Sverige på det här. Idag är jag oerhört stolt över det att jag fick. Jag var 2 veckor i månaden i Danmark och hade 12 målvakter. Idag har vi 4 målvakter från Danmark som är åtminstone topp 20. Och den bästa är faktiskt en som heter Niklas Landin. Och jag är oerhört stolt att vi använder exakt samma idé som vi har gjort på det här. Idag står Sverige så jäkligt taskigt just nu på killsidan. Därför de gamla målvakterna börjar bli lite för gamla. Man har inga i glappet. Exakt som Danmark stod förut. Man har Kpalika och Appelgren och de här som är bra. Men sen har man ingen. Och det beror på att man inte har jobbat med den idén. Och jag förstår att ni inte är intresserade av att bli handbollsmålvakter. Men vi kan ju också titta på det här med... Men just att det handlar faktiskt om att idéer kan ju drivas på många olika sätt. Den här var en idé som jag berättade. Jag skulle kunna berätta om både handboll och fotboll när det gäller hela idéer. Men Daniel, får jag fråga dig om en sak? Okej, du har startat en restaurang som heter Heat. Så vad har ni för idé? Kvalitet. Okej. Och hur många timmar jobbar du med det? I veckan? 70 timmar. Okej. Och vilka 3 saker måste du lägga mest tid för att få kvalitet på det här? Du ska göra utav din tid. Vad är det du ska satsa mest på utav de här 100 grejerna man måste kunna om man ska ha ditt jobb? Jag skulle säga att jag måste satsa på alla 100 grejer. Lite grann överallt. Okej. Då säger jag så här. Jag vill veta vilken som du kommer att satsa på ändå. Jag ger mig inte. Jag kommer inte satsa på någon grej utan kommer satsa på alla. Hur ser du till att det blir kvalitet då? Kvalitetsuppföljning. Hur följer du upp kvaliteten? Hur gör du kvalitetsuppföljning? På olika sätt. På vilka sätt gör du det? Telefonsamtal. Vad säger du när du kör telefonsamtalen då? Vad säger du? Ja, det är olika. Så nu får ni ge honom en applåd. Jag pressar honom riktigt mycket. Varför jag pressar honom är för att om man inte vet vad som förväntas av dem. Vad jobbar du med? Ja? Okej. Vad har ni för idé? Erbjuda bra parkeringstjänster för företagare. Och det betyder att du gör vad? Jag ser till att hjälpa till med finansiering. Hur ser du till att hjälpa till med finansiering då? Ta in underlag. Hur ser du till att ta in underlagen? Ja. Jag gör samma sak där. Ju längre ner vi kan bryta ner det, desto lättare är det att vi kan ge feedback. Om man inte vet när jag visade handbollsmålvakten vad som förväntas om, så säger man ju bara bra, han tog bollen, värdelöst, han tog den inte. Det går aldrig att bygga någon utveckling på det. Jag stressade Daniel lite där för att veta hur ska vi utvärdera om han gör ett bra jobb eller dåligt jobb. Och ditt jobb också, om vi inte vet vad som förväntas. Är det någon som är nyanställd någonstans här? Är det? Ingen utav er? Ingen som vågar. Ja, jag menar inget illa. Jag menar bara att det är väldigt vanligt. Om nu går man in i en organisation, ja, du blir HR-chef. Och så får man liksom inte veta riktigt vad som förväntas. Vi kan ta de här som Robert har kört nu. Vad heter mitt vänster igen där då? Vad heter du? Hilda. Ja, vad ska du göra när du spelar? Skjuta. Skjuta, ja. På vilket sätt skjuter man hårdast, när man kommer i fart eller när man står stilla? Okej. Och om man spelar på kanten, vad ska man göra då? Hoppa.
hoppa högt och hänga länge. Nej, man ska hoppa in så fort det blir en lucka. Och så fort det blir en lucka och du kommer i fart och kör där. Det var spelidén på RIK. Man tog 15 OS eller SM-guld genom att bara hela tiden säga kom i fart och skjut. Och du som är på kanten hoppar in hur dålig en vinkel är, för du får bredd och djup på spelet. Det var oerhört enkelt. Om vi går tillbaka till det som Daniel dömer nu då, så kan vi ta den när ni ändå är med, så får ni den med er också. 1990, då bodde jag i Norge. Jag gick och tittade på en fotbollslandskamp. Norge mot Island. Island var värdelösa vid den tidpunkten, men de vann ändå mot Norge. 7 år senare så, man var rankad som nummer 60, det känner du till va Daniel? FIFA World Ranking. 7 år senare så var man rankad som nummer 7 i världens största idrott, där en spelare kostar idag över 1 miljard. Vad hade hänt med Norge? Är någon som vet? Jo, man fick en ny tränare. Han hette Egil Drillo Olsen, som var allergisk mot gräs och fukt. Och han hade lärt sig det här. Att om man snabbt ställer om från försvar till anfall så har man störst chans att göra mål. Han sa att om man inte gjort mål på 15 sekunder när ni har bollen i anfall, så kan ni lika gärna springa hem. Och då sprang ju norrmännen hem. Och så sa han till dem att se till att när ni försvarar att ha så många spelare som möjligt mellan bollen och målen. Det är ju logiskt, eller hur? Och så lämnar man en på mittplanet till Justen Flo. Så sa man, när ni får tag i bollen, skicka upp den till Justen Flo. Och Justen Flo var grymt bra på att nicka, så vad sa man till honom? Nicka. Ja. Och så sa man till de andra, spring dit han nickar. I världens största idrott så tog man sig från medioker till världsklass genom att vara oerhört tydlig. Men Daniel, om vi tar det, inte Norge är bäst i världen nu? Nej, vilka är bäst då? Det vet jag inte på hur rankingen ser ut. Vad tycker du? Vilka är bäst i landslag då? Vad säger ni? Frankrike. Ja, vad kännetecknar de då? Allihopa de här, behöver inte stressa på det. Allihopa har en klar spelidé. Men så fort man har satt spelidén handlar det om att jag kan utveckla er på er individuella färdighet. Så när du har hoppat in 15 000 gånger så kommer du bli bättre. Därför är min förbannade skyldighet på det. Och det är likadant med vilken ni än har. Så att man måste vara klar över det. Så det är därför det är så viktigt att man vet vad som förväntas. Det räcker inte bara med att sätta spelidén, utan man måste jobba med individuell kompetens. Vad har det här med er att göra då? Ja, det har vi. Kan vi ta era liv? Det brukar vara rätt intressant att prata om. Här kan ni få några saker. Vi föds och vi dör. Får jag fråga, hur gammal är du? 55. Hur gamla blir ni män i dagens Sverige? 81. Ja, jag tror det är 79 nu. Hur gamla blir ni kvinnor? Ja, 80. Ja, det har blivit, ni är lite äldre så. Så då är du 55. Du är här på sträckan de sista 10 åren i kass. Du har ungefär 6000 dagar kvar att leva. Jag har 4000 kanske om jag har tur. Ta och snacka med den som sitter bredvid. Vad ni tänkt göra med era liv? Det måste ju vara rätt viktigt. Så ska jag försöka ge 20 år till genom att ta några val. Okej. Ta och snacka med den som sitter bredvid. Vad har ni tänkt göra med era liv? Jag stoppar det där, men jag vill ändå få er att tänka tanken. Jag tänker rätt mycket på hur ska jag kunna hålla mig frisk så att jag får vara med om några saker till med mina barnbarn och med alla sådana saker. Men man kan ju ta vissa beslut som har stor betydelse. Om man går tillbaka 150 år i tiden så var medelåldern 47 år. Och då hade ju i alla fall jag varit 6 feet under, det kan ni vara säkra på. Men man kan ta beslut. Jag ska ge några beslut som man kan göra. Ett av besluten är vad man stoppar i sig. Liksom. Det som man sysslar med här och som man sysslar med på hit. För att leva på den här utav syret används när cellerna jobbar och mitokondrien sitter där. 5% bildar vad man kallar för fria radikaler. Om jag tar ett äpple och så skär det mitt i tu, hur ser det ut efter en timma? Lite brunt. Så ser dina celler ut nu. Om vi nu inte vill att äpplet ska bli brunt, hur gör vi? Jag tror att vi äter upp en gång. Vi kan inte äta upp henne. Nej, det kan vi ju göra snabbt och då har vi inga problem. Men om vi vill att det ska stoppa den processen. Bra. C-vitamin, E-vitamin, zink, selen, beta-karoten, flavonoider stoppar den här processen.
De kallas med ett gemensamt ord för antioxidanter. Och, har vi någon som är under 30 här? Ja, det har vi. Vi har vår vänster ner, 21 år. Du har det så bra. Vad heter du förresten, vänster ner? Tilda. För Tilda, när din cell där blir förstörd så har du bredvid dig något som kallas för en telomer. Och den telomeren säger, jaha, nu hade hon sönder en cell igen, vi gör en ny. Men varje gång det sker så blir telomeren kortare och kortare. Och på dig och mig är det inget kvar. Men vi har en chans igen. Och det här borde man kommunicera när man pratar om det. Varför vet jag något om det här då? Jo, därför när man tränar hårdare så utsöndrar man fler fria radikaler. När man blir stressad utsöndrar man fler fria radikaler. Det här kan man fixa till genom frukt och grönsaker. Vilket är bäst då? Frukt eller grönsaker för att skydda sina celler? Grönsaker. När jag var ung så trodde jag så också. Men man har tittat ganska mycket på det. Frukt är faktiskt bättre. Toppen där är plommon, blåbär, stenfrukterna, alltså hallon, jordgubbar, citrusfrukterna och kiwi ligger väldigt högt. Högst av alla ligger något som heter acai-äpplen och sådär, men de kan man knappt äta ju. Så att det är svårt. Bäst på grönsaker är brysselkål, men då är det inte så jävla kul om bara en i familjen käkar. Spenat, broccoli, lök och paprika ligger också högt. Men alla frukterna ligger väldigt, väldigt högt. Och då har man ju ett val. Ni får ju faktiskt första valet här. Vad väljer jag? Ingen kan få er att ta de här valen om ni inte själva tycker det är viktigt. Men många av dem som jag som tränar stenhårt så tar de det här valet för att orka. Men jag tycker att man ska titta på alltså, de unga att skapa de vanorna. Och det är väldigt viktigt att man kommunicerar just att det här är faktiskt en skillnad. Och vi vet idag att det har stor betydelse. När man väl tränar tillräckligt hårt eller stressar så måste man sköta om sig själv liksom. Första valet. Andra grejer som är intressanta är ju det att man jobbar med mål. Robban, har du gjort någon mål i handboll? Absolut. Hur många mål har du gjort då? Ja, 100 kanske. Ja, jag har gjort 4 och släppt in 13 000. Okej. Okay. Har du varit på kurs om mål någon gång? Kurs om mål? Ja, hur man sätter mål. Har ni varit på det? Hur ska de vara målen? Hur ska man sätta mål då? Mätbar. Vad sa du? Mätbar. Ja, man kan mäta. Det finns något som heter smart då, och då säger jag skit i det. Varför fanns vi nu igen här på den här jorden? Hjärnan, eller hur? Hjärnan belönar när man uppnår mål. När jag var ung så lärde man sig att man skulle sätta mål som var där uppe och så skulle man försöka nå det. Fel, för hjärnan belönar bara när man uppnår. Är du gift? Nej. Har du någon sambo? Ja. Ja, vad heter han då? Thomas. Hur länge har ni varit sambo då? Ja, 24 år. Okej. Tänk dig att, vad jobbar du med förresten? Ja, jag jobbar inom privatmarknaden på Länsförsäkringen. Har du några kollegor som du jobbar med? Ja, absolut. Tänk dig när du går hem, vad heter du? Agneta. Agneta, när du går hem så säger hon är den bästa vi någonsin haft. Vi har aldrig haft någon bättre än Agneta. Hur känns det då? Jättebra. Det är bara hormoner. Det är dopamindos som heter duga. Och så kommer du hem och så står han i dörren. Vad heter din kille? Thomas. Så står han i dörren och säger du är den bästa tjej som någonsin har funnits. Hur känns det då? En ny dos av dopamin. Men efter ett tag så säger kroppen, nej då, den där Agneta hon har haft det för bra, vi trycker ner henne så hon är normal. Det systemet heter GABA. Men det här är grunden för att man ska kunna få motivation. Det är oerhört viktigt. Kan man få det på något annat sätt då? Ja, 0,4 promille alkohol ger exakt samma effekt. Nu gillar inte jag det, så jag tittar på, kan man käka något som man triggar igång dopamin då? Ja, det är faktiskt ganska bra. Allra bäst är faktiskt kalkon som man äter på Thanksgiving. Det innehåller ett ämne som heter norefedrin som triggas igång direkt. Så får du inte något beröm så käka en kalkonmacka. Är det någon som har småbarn här inne? Hur gamla är de då? Och det är lite, när man forskar om det här så blir man lite så här ledsen liksom. 97% av allt beröm har din 4-åring fått nu i sitt liv. Det är bra när han kissar, bajsar, sover och allt det här liksom. Men det är inte så du kommer prata om med 15-åringen sen när han säger, åh, nu sticker jag. Fundera på det här. Det här är ett val som jag har tagit utifrån min perspektiv med vetskapen om det här. Hur ska jag behandla människor när jag vet hur det är?
Jag vet hur viktigt det är för att lyfta dem. Jag har sett fotbollsspelare, handbollsspelare som inte kan ta emot en boll, kan inte göra någonting, och så har de fått rätt människor runt omkring och så har de tagit sig till världsstjärnor. Genom att man hela tiden letar efter det som är bra. Då går vi till det här. Jag tittade, och det var morgon, jag åkte ju ganska tidigt från Västerås, men jag tittade på morgonstudion klockan 6. De startade med 7 taskiga nyheter, gjorde de. Inte en enda jäkla nyhet om att något var bra. Och det ser vi ju på. Ja, för vi tycker att det är kul med det, eller hur? Tydligen. Men jag säger ju, ja men titta på det. Alltså jag kommer upp hit, jag åkte upp hit och så tänkte jag så här, vilken natur, vilket underbart ställe. Och så kom jag på det här stället. Det här är ju inte klokt, så fint det är. Det måste ni väl allihopa känna liksom. Men säger ni till om det då? Eller säger ni bara till om de sakerna som inte är bra? Det är väldigt lätt att man hamnar i den delen. Det är väldigt lätt. Jag har kommenterat sedan 1984 och jag har försökt att titta på de spelarna som jag ser och faktiskt se vad som är bra. Och om Sverige förlorar, Gud bevars, så kan det ju vara för att det andra laget är bra också. Men om ni skulle se hur det ser ut på, nu är det ju på sociala medier, men innan var det på sms eller på mejlen. Hur mycket mejl man får om man säger att Sverige, att det andra laget var bra när Sverige förlorade. Det är också ett sätt att se på det, och ni har valet att göra något annat. Om vi tittar på det då ur synvinkel just med mål, som du sa så skulle de vara mätbara, och det är alldeles korrekt. Är det någon som är ute och springer utav det här? Är det? Ingen som springer i Hudiksvall. Vad heter du? Hur långt springer du, Ann, då? Det är väldigt olika, men sådär 3-5 kilometer. Finns det några backar när du springer om det? Vad tänker du kommer till backen? Överleva. Typ så. Nej. Reflekterar nog kanske inte så jättemycket över det. Fast jag lovar dig, introvert, så kommer det där snacket. Och om man då säger att man ska gå i mål när backen är högst upp på den största backen och det är för jobbigt, då ger man upp. Så att istället så är det viktigt när man skulle hitta de här mätbara grejerna att man hittar korttidsmål. Om nu Strand ska ta sig upp till elitserien i handboll, både på herr- och damsidan, så måste man starta med små saker som man känner att man klarar. Nu har vi gjort den, nu har vi gjort den. När du är ute och springer så handlar det om nästa lyckstolpe, nästa träd, jag klarar det. Och när man gör det så får man hela tiden belöningen utav att hjärnan säger, du gör det bra. Och det kan ni också välja när ni jobbar med andra människor, hur ni gör. Jag ska visa hur otroligt långt man kan gå för att få just dopaminkicken liksom. Extremt intressant. Den här tjejen springer ett maraton. Hon är helt slut. Varför tar hon sig mål? Hon tar sig mål därför att här så får hon dopaminkicken. Hon borde ha gett upp för länge sedan. Vacklade italienaren Dorando Pietri in på stadion i ledning med över en minut. Bara upploppet återstod när Pietri kollapsade. Han hjälptes upp av... Totalt utmattad igen. Men i mål kom han. Man blir fascinerad över hur styrda vi är av det. Ni som är unga har ju säkert Twitter och Instagram och sånt liksom. Där tittar man, när man tittar in på det, så tittar man in på hur många likes fick jag, hur många visningar har. Till och med jag som en gammal stup blir jätteglad när jag har 15 000 visningar på någonting liksom. Men det är ju samma process som sker igen. Att vi söker liksom viljan att få en kick, en feedback där vi är bra. Så det här är ju oerhört viktigt att veta för oss när vi ska behandla andra människor. Och jag har jobbat med någon som heter Anderson och McKinsey. Där tittar man på hur många pratar man med om man tycker något är bra. Jo, 3 stycken ungefär berättar man. Jo, det där hit är ganska bra, det här stället är bra, det säger man till 3. Om det är dåligt, hur många säger man det till då, tror ni? 10. Ja, det är ungefär 10 stycken. Gånger 10 om det är sociala medier. Ja, det är så faktiskt. Och då är det ju frågan om vilket beslut tar vi. Om vi nu ska vara som jag tycker om, våga vara lite annorlunda, så kan vi välja en annan väg. Och det är inte något lätt. En annan fascination är ju den här saken som handlar om att om nu Robban, han skulle vara här uppe i Strand. Och så skulle han då, för att han har vunnit JVM-guld, han vunnit.
Så nu skulle han ta Strands damer till det här. Hur ska han ta sig till att lyckas med det här om man inte har något som är unikt? Vi tar och tittar lite på det här med temporära monopol. Vi kan ta det här. Det är inte så långt ifrån här. Örnsköldsvik är väl, hur många mil upp till är det? 40. Mindre. 24. Där fanns en kille som fick isär benen när han hoppade backhoppning och flög längre än alla andra. Vet ni vad han hette? Ja. Tror du att han vann tävlingarna då när han gjorde det? Det fanns en domare som hette Yggeseth som sa att han flyger som en kråka. Och det är 30 år sedan, men idag flyger alla som en kråka. Ännu längre tillbaka var det en kille som hoppade baklänges över ribban som hette Fosbury. Och då sa Bengt Grive, vår kommentator, nu ska ni få se på en konstig kuf. Idag gör alla på samma sätt. Kommer du ihåg en kille som hette Leonardo da Vinci? Nej, inte riktigt. Vet du, vad gjorde han då? Han målade. Han målade den och målade. Vad har han målat förresten? Mona Lisa. Ja, vad hänger den då? Louvre. Ja visst. Gjorde han något mer för det, förutom det? Ritade en helikopter. Ja. För 500 år sedan ritade han en helikopter. Ja. Hur tror ni han blev behandlad utav dem där? Jo, han var tvungen att skriva det spegelvänt och bakvänt när han redovisade vad han hade gjort. För han var rädd att bli avrättad. Så om Mr. Robert säger här att vi ska faktiskt vinna SM-guld med de här tjejerna. Så risken är att man säger att han inte är klok. Men om man inte vågar tänka tanken så kommer det aldrig att ske. Om man inte vågar ställa sig på den för att våga göra någonting. Men man måste göra något annorlunda. Är det någon som har flugit över till USA utav er? Var flög någonstans då? Hur lång tid tog det att flyga till New York? Ja, det tar ungefär 8-10 timmar då. Vi får fråga någon som är lite äldre. 1980 då hette flygen Boeing 747 DC-8 och så då. Hur lång tid tog det att flyga då tror ni? 12. Ja, den enda skillnaden var att hastigheten var faktiskt lika hög. Men man landade på Island för man hade inte bränsle. Så vi kan säga 10-12 timmar då. Så, då tar vi och reder ut det här. Har du någon dator? Hur såg datorn ut 1980? Kommer du ihåg det? Är det någon som hade en dator utav er som är gamla? Jag hade en som hette Amiga, jag var coolast i världen. Vi var de första som höll på och klippte och grejer med det. Har det skett någon utveckling på datorer sedan 1980 då? Det finns någon som heter Moore's lag som säger att det var 18 månader sedan 1980 har man fördubblat hastighet och kapacitet. Nu är jag mattelärare också. Så jag gillar ju det här. Tänk om vi haft samma utveckling på flygplanshastighet som vi hade på datorerna. Hur lång tid hade tagit att ta sig till USA i framtiden då? Vad säger ni? En halvtimme. Jag räknar också på det. Ungefär 0,3 sekunder. Och kostat 1 öre. 1898 sa chefen för patentverket i USA, jag slutar nu för det finns inget mer att uppfinna. Hur många av er tror att det är möjligt att ta sig på 0,3 sekunder till USA i framtiden? Upp med handen får vi se hur Hudiksvall står sig. Är det någon som tror att det är möjligt? Ja, det är ju för härliga. Vad heter du? Annika. Vi hälsar dig och alla i Hudiksvall hjärtligt välkomna till 1898. Nu drog jag det till sin spets. Om man inte vågar tänka tanken, hur ska man då i helskutta kunna göra det? För mig oerhört viktigt. Och nu drog jag det verkligen till sin spets. En gång så sa en tjej, det kan man redan nu. Hur då, sa jag? I Cyberworld, sa hon. Och nästa gång så räckte upp en farbror, han jobbar med CERN-acceleratorn nere i Schweiz. Vi skickar protoner med den hastighet som du pratar om, sa han. Så jag tror det är möjligt att flytta större och större objekt i framtiden. Och jag tror att det är möjligt att i framtiden flytta människan. Men jag är lite för gammal för att få med om det. Men man vågade tänka tanken. För mig är det hela grejen. Om man inte vågar tänka tanken så kommer man inte att göra det. Jag blev jätteledsen på ett lag som jag kommer ifrån. IVH heter de, damer. Jag fick 4 spelare och de sprang och sprang och sprang med mig. 12 veckor sprang de. De blev bättre och bättre och bättre att kunna göra snabba löpningar. Och så tog de in 3 spelare
som hade haft goda dagar under de 12 veckorna. Och så säger man att nu ska vi försöka bli bra. Chanslösa. Därför att man inte vågade gå hela vägen ut med någonting. Man måste våga prova. Man måste våga göra de här sakerna. Finns det några mer saker som är viktiga för att man ska kunna våga ta beslut om att vara annorlunda då? Ja, ett utav dem är till exempel, är det någon som är över 60 här? Är det ingen? Hur gammal är du? Jag tänkte på dig. Gammal om en mans ålder. Ja, för fasen. Jag... 72 år. 72. Är det någon som slår 72 här inne? Jajamän. Hur gammal då? 76. Ja. 79. Oh, vad heter du? Anders. Jag ska berätta, Anders, varför man ska vörda dig riktigt ordentligt. Jag jobbar med en forskare på hjärnor och då sa han så här. Om man är 79 år så har man massor med minnen i hjärnan. Massor med erfarenheter och massor med möjligheter att dra slutledningar. Så om man stoppar in en triangel och en cirkel så kommer det ut en triangel och en cirkel och en bearbetning av vad du har upplevt under de här 79 åren. Och med största sannolikhet så har du flest minnen, flest erfarenheter och flest möjligheter att dra slutsatser. Och med största sannolikhet är du mest kreativ i den här samlingen. Det tycker jag är värt en applåd. Faktum är att du har rätt. Nu är det ju lite jobbigt när man är tränare. 35 år gammal fick jag alla bra jobb. Jag jobbar i 7 olika länder som tränare. Hur mycket kunde jag om det här då? Ledarskapet. Nu är jag 67 snart. Jag kan oerhört mycket mer. Tänk om jag hade fått de här lagen nu. Jag gjorde absolut inga dåliga resultat med dem. Men tänk om jag hade fått dem nu. Vilka grejer som jag hade gjort mycket, mycket bättre. Men hur ska vi göra med vår kompis här på 79 år då? Ska vi bara säga, vi skiter honom, det är en gammal gubbe. Låt han plocka lite så kan han väl gå ner här på strandpiren och kasta lite till måsarna eller något liksom. Eller ska vi använda erfarenheterna? Vi har ju en elitdomare här, eller hur? Så hur ska vi göra med? När man har varit så många viktiga under så mycket stress så måste man ju ge de erfarenheterna till de som är unga, eller hur? Det är grundtesen för utveckling. För att om vi tittar på det, det är inte så länge, du har mobiltelefon, eller hur? Var du med på den tiden när man lyfte in mobiltelefon i bakluckan? Nej. Jag var det. Jag lyfte in och var coolast i världen alltså. Ingen täckning och ingen kunde jag prata med, men det var jävligt dyrt. Idag är varenda en. Det stoppar inte där, tjejer och killar. Det kommer mycket, mycket mera utveckling. Jag och Robban satt och klippte på VHS inför matcherna. Idag kan man ju få hur mycket klipp som helst. Man behöver inte ens åka. Jag kan till och med ha träningar via sånt som Niklas håller på med liksom, på ett annat ställe. Utvecklingen stoppar inte. Det är bara frågan om vem vågar. Vem vågar göra de här sakerna? Du sitter på en bank. Så om man är på en bank i Hudiksvall, varför skulle man inte kunna vara världsledande? Ja, säg det. Finns det inga hinder? Nej, det finns inga hinder idag. Och om man nu tittar på hur kan man vara så pucko som man köper ett ställe nära vatten i Stockholm för 7 gånger så mycket som här. Ärligt talat, om man kan jobba hemifrån, då är det ju något som är fel. Det finns ju de här möjligheterna, men ni måste ju våga. Och då måste man också våga när man jobbar. Är det någon som har några anställda här förresten? Ingen som vågar. Nej. Vad heter du där nere? Ja. Hur många har du? 7-8 stycken. Om jag ger dig 7-8 datorer, hur gör du för att få så mycket kraft ut ur de där 7-8 datorerna? Ger dem till mina anställda. Ja, men sen då? Hur ska vi få så mycket kraft ut av de här 7-8 då? Motivera. Vem var det som sa det? Fy fan alltså. Ja, hur gammal är du? Ja, men alltså 72-åringen vet att om man kopplar ihop de här så blir det ännu mer kraft. Så var sitter datorn på din kropp? Där. Så om man kopplar ihop de här 7-8 så betyder det att man får mycket bättre effekt. Och då finns det intressanta saker, eller hur? Då måste jag ju tro på dig, eller hur? Jag måste tro på dig och verkligen använda mig av den kraften. Och det är ju så bra, för det finns ju så många som inte är beredda att koppla ihop. Liksom. Så det är lätt att skapa temporära monopol, som jag brukar säga. Något som är unikt. Och det är ju ganska fascinerande. Om vi tittar på fler saker som är intressanta ur synvinkeln just det här.
så kan jag ta en liten grej. ABB har jag jobbat med. De heter Corporate Research i Västerås. De hade 330 civilingenjörer. Och jag kan gå tillbaka till 1994 första gången. Då hade de 100 förslag på de här ingenjörerna till prototyper och patent. 28 av dem blev verklighet. 2021 så var det 620 förslag och 152 patent och prototyper på lika många anställda. Vad hade man gjort? Var jobbar du någonstans? Länsförsäkringen. Har du eget rum? Nej. Har du en egen dator? Ja. Vilken tid kommer du dit då? Till jobbet? Ja. Ja, det varierar allt mellan 7 och 10. Mm. Harry Frank som var chef på ABB, han sa, okej, vi äter frukost tillsammans, sa. Vi äter fika tillsammans, ni tränar med mig. För han sa, relationer med andra människor skapar kreativitet. Och han sexdubblade idéflödet genom att göra på det sättet. Så här har man ju också ett val om hur man ska göra. Att försöka förstå att man måste träffas. Det är okej att jag står här och pratar, men det är mycket, mycket viktigare att ni som är här pratar med varandra om de erfarenheter och grejer som ni har. För att ta det till att, ja men gör ni sådär där? Ja men vad bra. Det är viktigt om man ska lyckas med de här sakerna. Andra fascinationer som jag har då, det är ju det. Hur ska man hantera när det blir stressigt? Ja, jag tar och visar en film. Den är på gränsen, men jag kan ändå visa den. Det här handlar om, jag skulle till Spanien och bli proffs. Och så hade jag sett Fawlty Towers med en som heter John Cleese. Och jag kom ju ner och så pratade jag med en som heter Manuel. Ni som är äldre vet vem det var, de drev med det. Inte en spanjor tyckte det var roligt, men hur som helst. Det här handlar om en kille som har ett hotell. Och på hotellet får man inte ta in någon om man inte är gift med dem på samma rum. Och det går åt helvete. Vi ska titta på den grejen, får ni se. Han ska avslöja den här hotellgästen. No, no, it's just that I thought that I'd rather form the impression that there was someone in the room there with you. A female person, perhaps a lady, with an opposite person of the contradictory gender, that sort of thing. Mrs. Johnson is in here, yes. I should have guessed. Oh, yes, of course. But the problem with it, the only thing is I thought you told my wife that you were single. I am. I think so. Who's this Mrs. Johnson then, the late president's wife, or? She's my mother. Your mother. This bit of crumpet, your old mummy, isn't she? Oh, this is Rick. Oh, Mother Johnson popped up for a quickie. Did she? May I meet her? Nu går det riktigt illa. Och här sprutar ut adrenalin. Och på hotellet bor det två psykiatrer. Det här är jobbigt. Trans hela finalen. Nu sist. Fullt sprut utav adrenalin. Är det någon som dricker kaffe här förresten? Är det? Hur många koppar kan det bli på en dag då? 2-3. Är det någon som slår 2-3 koppar kaffe på en dag här? Ja, det kan det bli. Hur många kan det bli då? Det kan bli en 5. 5? Ja. Okej. Vi tar och testar här. Kan du ställa upp? Klappa till mig. Jag är målvakt så jag tål. Jag tål. Slår en gång till och slår tillbaks. I mitt blodomlopp så sätts det igång adrenalinutsöndring. Jag gör mig klar för fight. Men jag slår inte dig, eller hur? Men i kroppen rusar det adrenalin runt omkring i kroppen. Jag är färdig för fight. Dricker man 5-6 koppar kaffe så är man färdig för vilken fight som helst. För vilket grottlejon möter du på morgon förresten? Ja, min lilla katt. Ja, tack. Men eftersom du är i form så har du levern som skickar ut den här adrenalinet och så är det okej. Men om du inte tar hand om det så stora doser utav kaffe, nikotin och alkohol sätter alltid igång adrenalinutsöndring. Och första stället som det hamnar på när man blir stressad, det är de här. Sen får man ont i magen, och de här var ju inte att leka med. Och sen så blir man sjuk. Och man är oerhört mycket mer mottaglig för sjukdom när man har höga halter av adrenalin i kroppen om man inte tar hand om det. Så här är också ett intressant val när stressen kommer.
Men då går vi till vår löpartjej, eller hur? Ja, men jag tycker det är härligt, för du sa, de andra vågar inte ens säga att de är ute. Om vi tar stress, så är det så att, hur känner du efter att du har varit ute och löpt? Det är underbart. Det är ruskigt bra. Det är så bra som man kan bli endorfinoman. Igår så sprutade jag in mastceller i mitt knä för att jag ska kunna spela mina... Jag håller på med racketlon, alltså med squash och pingis och allt det, och tävlar i det. För att jag ska kunna mer, för jag söker egentligen inte spelet. Jag söker att få endorfinerna att pumpa ut. Fysisk aktivitet sänker också stresshormonerna väldigt mycket. Jag jobbade med Östra sjukhuset med en som heter Börjesson, som nu är läkare på damlandslaget i fotboll. Där man tittade på milda till medelstarka psykofarmaka kontra 3x30 minuter där man bara gick ut och fick upp pulsen lite. Och det behöver inte vara löpning. Man hade samma effekter på det. Här har man också ett val. Hur viktigt det är att få de här stegen, att ta dem. Om man kommit upp i de där 78-79 åren så blir de ännu viktigare för att kunna få just de hormonerna utsöndrade. Och för er som är unga tjejer då, så kan ni få med, och ni som är fertil ålder utav tjejerna, här får ni också hur man borde träna. De första 14 dagarna i den kvinnliga menstruationscykeln så har man 1,5 gånger fysisk träning, styrka och kondition. Tänk om jag synkat damlandslaget, vad bra det har blivit. Vad är detta för hormoner då? Vad är det för hormon som sätter igång det här? Kvinnliga könshormonet. Östrogen, ja. Vad heter motsvarande hormon på skubbar då? Ja, det bygger muskler, sätter fart på grejerna och så då. Har du hört talas om PMS? Ingenting mot testogubbar. Testogubbarna blir sura, griniga, åt helvete att göra med de flesta chefer. Hur vet vi om vi har en testogubbe i närheten då? Ja, det är ganska enkelt. 28 centimeter. Och det är bara grejen, utan om vi lägger oss ner och så lägger man, så mäter man hur mycket mage har vi över höjden här när det gäller just den delen. Är det mer än 28 cm så är det riskzonen för att vara en testogubbe. Och det här märker vi inte, vi gubbar. Så det är bättre att prata om centimeter över havet än att prata om vikt. För att det här är en grej som är oerhört viktig för livskvalitet liksom. Så man kan välja lite hur man ska göra det här. Men en sak är säker. Det här är ett riktigt jobbig grej för oss. Ju äldre man blir, desto mindre testosteron har man. Hur stor skillnad tror du är på en 79-åring och en 15-åring när det gäller testosteron? Hälften. Ungefär 3 gånger så mycket på 17-åringen kan vi säga. Då kan du fatta vad han tänker på när du tänker på det ibland. Testosteron kommer att bli intressant för kvinnorna får sitt östrogen. Det kommer att bli intressant att se hur man håller uppe det. Det lättaste sättet är att träna. Då håller man uppe det. Andra saker som håller emot när man är stressad är relationer. Har du några vänner, Daniel? Jag hoppas det. Hur många har du som du kan snacka med då? På riktigt. På riktigt? Ja. 5. Ja. Otroligt viktigt när man tittar på det här. Att man har människor som man kan kontakta och prata med. För allihopa av oss kommer få det tufft någon gång under våra livscykler. Och det gäller att kunna göra det. Hans, hur många vänner har du då? Ja, många. Mm. Nu jobbar du nere i Ystad, va? Ja. Ja. Då är frågan, du åker säkert förbi några. Åker du in och snackar med dem eller åker du förbi bara? Exakt. Jag säger, ta er tid och prata med dem, för ni kommer att behöva dem. Är det någon av er tjejer som har ammat förresten? Är det? Vad heter du där nere? Josefin. Hur kändes det att amma då, Josefin? Det var inte alls bra. Nej, men händer det någonting med barnet och dig då? Nej, tycker inte. Det finns dock rätt mycket forskning, Josefin, om det. Att det utsöndras ett mycket intressant hormon som heter oxytocin som helst för dem. Vid amning så utsöndras det jättemycket. Får jag ta på dig? Ja, alltså det här att ta på sätter igång oxytocinutsöndring. Massage sätter också igång det. Amning gör det. Och vi som har varit med i olika lag vet ju, vad gör man då? Jo, man kör ringen. Man tar i varandra så att man blir beredd. Till och med Zlatan är ju beredd att kämpa för dem, även om man inte kan tro det. Men alltså, man tar i varandra så sätts oxytocinutsöndringen. Otroligt viktigt. Hur viktigt då?
Extremt viktig. Vet ni vilka som fick Nobelpriset i år då? Jo, de fick Nobelpriset på att det här är det som är så viktigt nu när vi kommer tillbaka. Att man måste få ta. Och det är ju jättejobbigt. För hur ska jag göra? Du kanske tycker jag är en idiot som bara tar på det. Men vi vet ju att vi behöver det. Och vi behöver det riktigt mycket. Det är till och med livsavgörande. Jag hade en tjej som var på Ericsson som kom fram och så sa hon, du måste få höra om det här. Hon var gravid i 6,5 månader. Hon var tvungen att göra kejsarsnitt. Ut kommer en liten tjej. Taskiga andningsljud, taskiga hjärtljud in i kuvös på Astrid Lindgren. Tjejen säger, sy ihop mig, jag vill till min dotter. Och så stoppar hon in handen. Och så höjs pulsen, andningsljudet. Hennes man och hon sitter i 4,5 veckor varje dag och håller in handen. Den här tjejen hade inte levt utan the touch of life. Så viktigt är det. Och det finns ju många exempel för oss som är lite äldre. Kom ihåg när de här rumänska barnhemmen var. Där studerade man vilka barn överlevde. Och det var väldigt tydligt att det var en säng där de överlevde mycket bättre och många fler. Då var det så att städerskan stannade och satte sig och så klappade hon det lilla barnet på ryggen. Men som vilade för att gå till nästa våning. Här har man också ett val på. Får jag låna din hand? Är det någon fara med det? Nej. Så, man gav massage i Östergötland på äldreomsorg. Så här. Man fick välja vilken musik man skulle lyssna på. Man fick träna 3 gånger i veckan med lite styrketräning och lite kondition. Man halverade smärtstillande, 75% reduktion utav sömnmedel. Och utav de 14 som var med i experimentet så släppte 6 rollatorn. Nu är inte jag politiker, men en sak är säker, att vi borde titta på just den saken. Den är mycket viktigare. Istället kan det hamna i B12 och B-vitaminbrist och då blir man pacificerad. Så här har man ju också enorma möjligheter och funderingar på hur man ska göra. Det här med stress är också att man kan jobba med det mentalt. Din 4-åring, var har vi du som hade en 4-åring? Alltså det här är så härligt. Jag blir så glad när jag tänker på det. När jag säger till några att ni har chans att bli världens bästa. Jag har en tjej som kommer till mig, ja det är exakt om en vecka. Hon är 16 år. Hon åker från Karlskrona. Det är första gången egentligen hon åker hemifrån. Hon tar tåget. Det är en jäkla bit från Karlskrona till där jag håller hus i Västerås. Hon kommer dit och hon vill bli så bra hon kan. Och då tänker jag så här. Hon är beredd att göra det här. Då ska fan ta mig. Jag ger hjärnet för henne också. Och jag är helt säker på att den som tar det beslutet är de som lyckas. Om man nu tycker det är viktigt att bli bäst. Det är de som lyckas. Som gör det. Och för mig är det så oerhört viktigt. Vilka kapaciteter finns när man väl bestämmer sig. För jag är ganska tuff så där liksom på de som kommer till mig nu. Jag säger att det finns 3 olika typer av människor. Och idrottare. 1. Det är de som sitter på O'Learys och så säger de. Jag kunde ha blivit bra. De finns hur många som helst. Och så finns det de som skyller på mig eller andra tränare. Att det är deras fel. Och så finns det de som brinner där inne. De som brinner. Och det är bara de som har nått ända längst fram där jag har jobbat med det. Så här är så viktigt. Och vilka kapaciteter har man? Ja, ni måste ju titta på den här 4-åringen. Som är, alltså den här killen är alltså bara 4 år. Och han kan ändå så har han möjligheten att göra de här grejerna. Jag ska bara hitta honom här. Jag vill se om det var där. Ja. Det är så fantastiskt att den här killen kan göra det här. Titta här, 4 år. Vad är det som är viktigt då? Jo, han har kul. Just gonna do it, ladies and gentlemen. Titus the Magnificent. Can I do it now? Yes, you can do it now. Okay, go ahead. One more.
Det finns enorm kapacitet om man lyckas få folk att tycka att det är kul med det man håller på med. För mig är det grundtesen i det hela. Vilka möjligheter har man då? Liksom? Den här killen är en lagledare i basket. Han har inte spelat en enda gång under 5 år. 5 år under high school, inte en match. Och så händer det här. Jason is the basketball team manager. For the past couple years, he's been assisting coach Jim Johnson, helping with whatever the team needs. Go! Get him moving and hand out water and just be enthusiastic. Enthusiastic, to say the least. Despite being born with autism, Jason's father says his son has never had a problem expressing himself at basketball games. You know, I was always concerned that he might get a technical and they lose a game because he, you know, starts yelling or whatever. I said, but hard practice smart. All hour. Han är autistisk. Han har aldrig spelat en enda match. Because he has been so devoted to the team. For the last game of the season, Coach Johnson decided to let Jason actually suit up. Not to play necessarily, just to let him feel what it's like to wear a jersey. At least that was the plan. But with 4 minutes to go in last week's game, Coach Johnson stood up and pointed to number 52, Jason McElwain. After years of fetching water and toweling off other people's sweat, inte en sekund han spelat. His first shot was a 20-footer from the right baseline. Was it close? Did you almost make it? I just airballed it. I'm like, just, dear God, please, let's just get him a basket. His second shot missed too, but the third was a charm. A 3-point no-doubter. And Jason wasn't done yet. Not by a long shot. If I wasn't there to witness it, I wouldn't have lived it, you know? You caught fire. It just caught fire. I was hot as a pistol. Jason ended up shooting 6 3-pointers. One right after the other. He had 20 points total, and each time a shot went in, his teammates and the crowd went a little crazier. His last basket, right at the buzzer, created total mayhem. Because he is autistic, Jason says he's used to feeling different, but never this different. Det här är rekord alla tider i high school. Han har inte spelat en sekund. Så var försiktig med att döma ut människor innan ni vet hur mycket som brinns där inne. Otroligt viktigt att ha med sig det. En annan fascination när det gäller det här är ju liksom att du som har en 4-åring, har du något mer barn? En 2-åring? 7. Om du ska dela något som de gillar, hur gör du då? Dela mellan. Ja. Är det viktigt att det blir rättvist då? Nej, jag brukar vara rättvist på olika sätt. Ja, det kan det. Vi ska ta och titta på våra kära släktingar, cappuccinoaporna, när det inte är rättvist. Så ska du få se hur djupt rotat det här är. She gives a rock to her, let's sit her. And we give her a piece of cucumber and she eats it. The other one needs to give a rock to us. And that's what she does. And she gets a grape. And she eats it. The other one sees that. She gives a rock to us now. Gets again a cucumber. She tests the rock now against the wall. She needs to give it to us. Grymt viktigt är rättvisa när man tittar på. Vi döljer dock det här ganska bra, ska ni veta. Vi döljer det så bra så att vi ibland liksom inte ens talar om det. Men en av de svåraste sakerna med att behandla människor är just den delen. Att inte ta alla på och försöka vara rättvis mot dem. Det är det svåraste när man jobbar med människor. Att försöka tänka på att jag ska åtminstone vara rättvist i det jag gör. Och nu är jag så jäkla svettig till och med här. Så att nu tänkte jag avsluta. Är det någon som har hund här förresten? Hur är det när du kommer hem till din hund då? Sköter du din hund då? Ja, det tycker jag. Ja. Är hunden glad när du kommer hem?
Ja. Så om man sköter den bra så kommer en hund ihåg det. Vi ska titta på ett annat djur som kommer ihåg hur man blir behandlad. Det här är ett lejon. Det hände efter 1,5 år. Ni fått ett val till. Jag tänkte ändå att om jag avslutar det här med att jag ligger ner och föreläser så kommer ingen annan att göra det. Och på så sätt har jag skapat något som kallas för temporärt monopol och kan få komma till Hudiksvall någon mer gång. Ett stort tack för att ni orkar lyssna med världens lägsta blodsocker. Tack ska ni ha och lycka till!